Hej på er och välkomna till en nagelvideo. Jag har fått så mycket frågor om att jag ska göra en till sån här. För att nu var det ett tag sedan, så jag tänkte att absolut, det kan jag göra. Och i den här nagelvideon ska jag göra mina julnaglar. Så att jag är skittaggad på det här, det ska bli jättekul. Och jag har faktiskt den här videon till ära köpt hem 2 stycken nya gelnaglar. För att jag hade bara, jag hade bara ett rött nagellack, så jag kunde inte göra så mycket. Och den ena har lite glitter i, den andra lite mer så vinröd med skimmer. Så vi får se vad det blir. Jag har även tagit fram ett glitter. Ja, alltså jag vet inte, vi ska lösa någonting snyggt i den här videon. Jag hoppas att ni är skittaggade på det här, för det ska bli det ska bli skitkul. Och jag har fått så här frågor så här, gör en tutorial, visa exakt, och det, ja, alltså det är väl inte riktigt min sak att göra, så att säga. Så att ni får följa med och liksom se lite så här hur jag gör. Men det är inte en tutorial det här, utan det här är bara en rolig grej att ni får hänga med liksom. För att vill man verkligen lära sig hur man gör naglar, så får man ju gå till någon professionell och inte lära sig av en 19-åring på YouTube. Men jag är ju medveten om riskerna och vad som kan gå fel. Det har gått fel för mig, jag har fått nagelsvamp någon gång. Och jag har någon gång råkat fila igenom min nagel. Alltså precis i mitten, svinont. Så att jag är medveten om riskerna när jag gör detta. Jag är liksom vuxen och tar mina beslut liksom. Men jag tänker typ att jag filmar någorlunda noga hur jag gör när jag gör min ena hand, och sen så gör jag en andra bakom kameran sen, så att ni ändå får vara med. För att det blir väldigt långt om jag ska göra båda händerna på kameran liksom, om ni förstår. Så jag tycker helt enkelt att vi tar och sätter igång. Nu har jag ett annat objektiv, jag har inte använt det här på skit länge, så det här är i alla fall mer zoom. Så förhoppningsvis så kanske jag, förhoppningsvis så kanske det blir bra detta. Så det jag ska börja med att göra, det är att jag ska ta mitt sånt här verktyg. Detta är en upppushare för nagelbanden. För att man vill ju få bort all liksom hud där uppe, för att om man lägger ett gel där över så läggs ju gelet på nagelbandet och då kommer nageln ramla av. Så att man måste putta upp det helt enkelt för att få det rent där. Sådär, nu är då nagelbanden fixade och nu kan vi sätta igång lite grann och avfetta naglarna. Eller vänta, jag ska faktiskt ta och fila lite först. Jag ska ta en sån här nagelfil som är alltså jättemild. Och så ska jag fila nagelytan lite granna. För att man måste liksom rubba upp den lite för att det ska sen kunna, för att det sen ska liksom kunna fästa med själva gellet. Och nu så ska jag ta den här vätskan som är en avfettande vätska. För att det ska inte vara någon fett på nageln. Nu har jag blött lite där, så jag ska vänta lite med den nageln. Det ska inte vara något fett på naglarna, för att annars så kommer det inte fästa bra med gelet och så. För då kommer det bara ploppa av helt enkelt. Nu ska vi se, jag klippte lite högt upp på min tumme. Standard. Jag måste fundera ut lite hur jag ska göra. Jag ska ha en guldnagel. Den kan jag köra på ringfingret. Ja, nej men det här blir faktiskt jättebra. Jag har ju ett rött nagellack. Frågan är vart det är nu. Okej. Så nu är nageln avfettad. Jag ska ta papper och lägga grejerna på. Så. Och nu så ska vi ta och lägga på tippar. För jag har ju fått fråga liksom om att visa från att jag lägger på tippar. För oftast, nu ska vi se vart är mina tippar. Där borta. För ofta så har jag redan tippar, i och med att antingen så har det varit att jag har haft mina egna naglar, att de har varit tillräckligt långa, nu har jag klippt av dem. Eller att jag bara gör en påfyllning i videon. Så då har jag redan tippar sedan början. Men, here we have. Så jag ska ta mitt nagellim. Och så ska jag leta fram vilka tippar jag vill ha. Och så ska jag limma på dem. Tippar på
på, jag har klippt till dem lite granna. Och jag är lite inne i en period, för jag har ju alltid, alltså alltid när jag har gjort naglar så har jag alltid gjort, vad säger man, ballerinaform. Och jag har tröttnat så mycket på det nu, för det är det enda jag gör. Så att den senaste gången jag gjorde naglar så gjorde jag lite mer raka, om man ska säga. Och jag ska försöka göra lite mer raka denna gången också. Så jag ska inte röra formen allt för mycket. Men jag ska ta pytte med en fil. Fila lite formen bara. Jag ska nu ta och bara rubba upp själva tippnageln, för att den är ju helt slät liksom. Och jag behöver ju lite så här textur för att kunna få gelet att fästa. Så jag ska bara göra det. Så där ska jag bara torka av naglarna lite granna och sen är vi redo att sätta igång med gelet. Då ska vi se. Vi ska börja med en primer. Här har vi primer gel. Och då ska jag ta pytte, alltså verkligen, vi snackar pytte lite på nagelytan helt enkelt. Sådär. Och jag tänker att jag ska göra en guldnagel på mitt ringfinger. Så att när jag lägger gel där så kommer jag lägga bara ett tunt lager. Sen ska glittret på och sen resten av gelet. Medan på de andra naglarna så gör jag liksom hela gelet på en gång, om ni förstår. Jag har köpt hem en ny builder gel så att min andra är slut. Så vi tar och öppnar den. Åh, så nice med en hel ny förpackning. Det här ska bli trevligt. Och jag ska försöka zooma in för att ni ska kunna se när jag gör detta. Nu har jag lagt gel, gelé, vad man nu säger, på alla naglar. Och jag har lagt ett till tunt lager som inte är härdat än. För där ska jag lägga glitter. Och då har jag glittret här någonstans. Vart är det? Jag hade det framför mig för någon sekund sedan. Där är det. Det här ska vi använda. Jag tar faktiskt och bara dippa naglarna så här. Så, kan jag skaka av. Ser ni? Så mycket glitter! Uff! So pretty! Trycker jag till det lite granna. Varför skriker jag? Så. Och nu ska jag gå in och härda det här i lampan. Uff! Så där. Och nu tar jag bara en ren borste och borstar av det överflödiga runt omkring nagelbanden. Så där, och nu ska jag lägga på resten av gelén över. Så där, nu har jag lagt gelen och jag ska nu ta och tvätta av naglarna med det här blåa. För att nu är det liksom klibbigt av gelén på toppen, eller man ska säga. Så då tar man bara och rengör av naglarna så där. Ja. Så här ser det ut nu helt enkelt. Vi har en glitternagel och sen så har vi tre eller fyra andra icke-glittriga naglar. Jag ska nu ta och fila till formen för att det kan vara lite wobbly formen och sådär. Så det ska vi ta och lösa nu. Och jag har ju nu munskydd så att jag inte andas in allting. Det är väldigt käckt. Thank you.
formen klar den med. Det flyter på väldigt fort där, känner jag. Det är ju skönt. Ibland sitter man här i timmar och håller på. Jag ska ta och torka av lite damm och sånt. Mitt knep som jag brukar göra, för annars, eller tidigare så gjorde jag så att jag la gel-lack liksom över nu. Men det blir ojämnt i, vad säger man, jag har något på näsan tror jag. Det blir liksom fult och texturen blir så här knagglig. Så då ska jag göra så att jag tar ett topp och base gel. Så jag lägger det, så jag lägger ett sånt lager på varje nagel innan jag lägger... Vad heter det? Nagellacket, jag tappar. Alltså jag har någonting här som... Jag ser det i mitt synfält. Nu ska vi se. Jag har ju tre nagellack som jag ska använda. Nu är frågan vart 17 är. Det röda. Åh, det är första jag tog fram. Gött. Jag har ett nagellack som är den här. Det är verkligen... Det är det här. Ni ser att det är massa glitter i det liksom. Sen har jag detta som är liksom vinrött. Som är bara helt klarrött. Så jag tycker det är väldigt, väldigt roligt med glitter. Alltså snälla, jag älskar glitter och det är jul. Det är klart man ska ha det festligt. Så att jag tänker att det här röda glittriga nagellacket, oj nu är jag helt i fokus. Det vill jag gärna använda på två naglar. Så jag tänker att jag ska använda det på tummen och långfingernageln tror jag faktiskt. Eller? Eller ska jag ta tummen och... lillfingernageln kanske? Ja, det gör vi. Okej, nu kör vi. Åh, spännande att prova nytt. Se hur det här blir. Alltså det här gick så fort att göra den här handen. Jag känner verkligen att det blir väldigt fint. Jag vill inte så här ha för mycket, alltså typ så här klistra på massa stenar och sånt där tjafs liksom. Jag gör det ibland om jag vill det, men jag känner att nej, nu är det väldigt så här mycket glitter redan i naglarna. Så att då håller jag det så här tänker jag. Ska se, jag ska förbereda en pad för att torka av det sista kladdet helt enkelt. And then we're done! Med en hand. Så. Och ni ska få se up close här. Pretty! Okej, okay. The enthusiasm. Här har vi den! Titta! Och sen så, alltså ser ni hur fin den här nageln är? Med det här glittret. Ja, det här blir skitsnyggt. Och sen så då att det är en sån här lite rakare form på naglarna helt enkelt. Ja, nu är jag redo för jul. Liksom, ser ni glow-upen? Jag återkommer när jag har gjort den andra nageln. Eller andra handen. Åh, jag är skitnöjd. Så fint. Så där, nu är jag tillbaka och har gjort den andra handen. Här har vi mina julnaglar och oj vad jag är nöjd. Jättekul att göra det här med er igen, för att det var ju väldigt länge sedan. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ta jättegärna och tryck tummen upp. Ta jättegärna och gilla videon om ni tyckte om den och kommentera. Do you like the result? Och ta jättegärna och kommentera hur ni ska fira jul detta året. Men ja, tusen tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera, så får ni ha det så jättebra tills först nästa gång. Hejdå!